Ja, det är dags för Say My Name, bitch. Vi börjar med Henrik som på tid ska invitera så många kändisar som möjligt i en bestämd situation. Lisa och Denise Didi Lopez, ni ska gissa vilka kändisarna är. Ni får alltså veta situationen. Har du förstått det här, Denise? Yes. Yes, härligt. Henrik, är du taggad? Ja. Ja, bra. För din minut, den börjar nu. Oh, jag såg värsta gussen på bussen. Oh, tjur. Allén, du skulle sett han. Du skulle sett han. Han hade fett med para. Fett med para. Han hade... Är det vi idag från Skåne? Birgit Nilsson. Nej, Eva Rydberg. Pass, Eva Rydberg. Okej, då ska vi kolla här. Det blir alltså, vi ska sjunga lite salmer hade vi tänkt. Men först över till Kant och Fylking. Häng med. Häng med. Ja, Aschberg, så ja. Härligt. Jag får inte ett och där. Ja, har ni tänkt på det? När en skog... Stefan och Christer, Stefan och Christer. Stefan och Christer, det lär vi. Hör inte, vi skriker. Ta bort krämen från tröjan. Det är äckligt, du äcklar mig, du äcklar mig. Du luktar illa i munnen. Sluta klättra på väggarna, du ska klättra upp och vi ska klättra in oss. Lisa, slå inte Pelle. Dra hit, jag har inga barn. Jag har inga barn. Tack jobbat, Henrik, Robin och Måns. Jag hoppas ni gissar mer. Yes. Ja, så ni har större chans att ta poäng. Thomas, hoppas du är beredd. För din minut, den börjar nu. Ett bord. Jag saknar ord. Vilken kväll. Måns. Nej. Vilken kväll. Robert Broberg. Alltså, jag såg det mål med klacken. Och Linda. Ja, bra. Bra mål! Och du, Zlatan passar till Henke och Henke har öppet mål. Nej, fan! Tåström! Det skulle vara ett mål! Vi har benfri kassler. Ja, det är jättegott. 39 kronor. Man kan äta det i bobben. Kicke Danielsson. Ja, man kan äta kassler i bobben. Ja, benfri. Och man kan ha utslick och picknick. Vad är detta? Man åker bob och äter kassler. Ja, vi kan få köpa det. Ludmilla. Ja, Ludmilla! Hej och välkomna till Extra Extra. Missa inte, nästa gång kommer hon som spelar keyboard i Bortis. Skott! Ja, precis. Bra.